Och där, då är det dags att sätta igång dagens webbinar. Hej och välkomna allihopa, alla våra deltagare och gäster. Jag tror att det kommer komma några som ansluter sent. Jag släpper in dem efterhand här. Hjärtligt välkomna till webbinariet som idag kommer genomföras här via Teams. Kul att ni är med och vill lyssna och förhoppningsvis lära er någonting nytt. Jag vill informera om att vi kommer att spela in dagens föreläsning och vi ordnar så att det skickas en länk till er i efterhand där hela presentationen går att se igen. Och så kommer ni få en pdf med föreläsningsmaterialet såklart. Och även kontaktuppgifterna till dagens talare. Så om det finns någon följdfråga så är det enkelt att ställa den. Mitt namn är Tor Landin och jag kommer vara moderator idag och finns med genom dagens föreläsning som kommer att handla om då driftsäkra geoenergicentraler och förebyggande av driftstörningar. Vi är många medarbetare på BDAB som jobbar med geoenergicentraler, kanske från lite olika aspekter. Vissa av oss jobbar mycket med projektering, systemutformning och dimensionering och andra kanske lite mer med driftsättning och driftstöd, styr och regler. Och andra mer med energiuppföljning, driftkartläggning och optimering ute i äldre anläggningar. Och vissa av oss jobbar såklart lite grann med hela den här kedjan. Och idag kommer ni få lyssna på hela 4 stycken medarbetare. Så det är en ovanligt stor skara idag. Lite kort om dagens talare. Först ut är Jakob Pontusson som jobbar på energiavdelningen i Göteborg. Och har jobbat där i nästan 20 år. De sista åren väldigt mycket med geoenergicentraler. Han är seniorkonsult inom energisystem hos oss. Sen har vi Joakim och Mattias som tillhör Bengt Ahlgrens geoenergibolag. Och de jobbar sedan något år tillbaka på Bengt Ahlgrens mest nystartade kontor, nämligen Gävlekontoret. Och båda de jobbar med uppdragsledning och projektering av kylvärmepumpsanläggningar och energi och värme- och kylcentraler. Och de jobbar också med allt från förstudier till färdig bygghandling, uppföljning och energieffektivisering. Och sen ska ni få träffa Nils Grundit som är vd på Greenergy som kommer att berätta kort om Greenergys erbjudande. Och upplägget för dagens presentation är som vanligt att vi har bokat då en timme och så tror vi att det räcker med kanske 45 minuter ungefär. Så har vi lite tid för frågor på slutet om det behövs. Ni som är deltagare, ni har avstängda mikrofoner. Men har ni frågor eller input under resans gång så är det bara att skriva i chatten löpande så håller jag ett öga där som moderator. Och efter presentationen så brukar vi spara frågorna till slutet så ser vi om vi kan få hjälp att besvara dem. Då kan alla luta sig tillbaka så vill jag med varm hand lämna över till Jakob som är först ut. Varsågod. Ja, tack så mycket Tor. Ja, det är många av oss jobbar på. Med på Bengt Ahlgren är att hitta hållbara energilösningar. Och när vi pratar hållbarhet i samband med systemlösningar och energilösningar så är det ju mest den ekologiska och ekonomiska delen av hållbarhet vi tittar på. De lösningarna vi tar fram och föreslår måste ju vara hållbara över tid. Det är ju ofta rörsystem inblandade i de här systemen och rören ska ju hålla minst 50 år. Och det kan vara väldigt svårt idag att säga hur alla förutsättningar för energisystemen kommer att variera över de här 50 åren. Till exempel hur ser energimixen ut för olika energibärare ut i framtiden? Vad kostar energi i framtiden? Vad kostar effekt i framtiden? Det vi ofta ser är att geoenergi kan vara en viktig pusselbit i systemen för att nå hållbara energilösningar och få flexibla energilösningar. Men det är många faktorer som påverkar valet av energisystem, såklart. Och vad ska man välja då? Det kan ofta vara svårt att ta beslut. Men ett bra start och ett tips är att ta hjälp av en erfaren konsult som kan hjälpa er att jämföra olika alternativ på systemval. Och anlita då helst någon som är oberoende och inte lever på att sälja produkter eller energi. Till exempel Bengt Ahlgren kan vara ett bra val. Vi ska argumentera för det här. Och hur jobbar vi då på Bengt Ahlgren? När det gäller systemval, och idag pratar vi då mest om systemval för värme och kyla av fastigheter. Och, ja, värme, kyla, värmeåtervinning. Då är det såklart viktigt att börja med att ta reda på vad har byggnaderna och fastigheterna för behov av just värme och kyla.
vilka värmeöverskott finns, vad är det för verksamheter man har i sina byggnader och hur tror man att det här kommer variera över tid och se ut i framtiden. Krav på driftsäkerhet är också en väldigt viktig fråga när man tittar på val av systemval. Sen bör man ju se hur tomten ser ut. Hur många byggnader är det? Är det en byggnad vi tittar på? Är det en byggnad med flera olika verksamheter? Är det flera byggnader på tomten som man kan koppla samman? På så sätt flytta och återvinna energi mellan byggnaderna. Och hur ser förutsättningarna ut för det? Om det finns förutsättningar för energilagring så är geoenergi ett starkt alternativ. Och då måste vi veta vad finns det för förutsättningar för geoenergi. Hur ser marken ut? Vad är bergets egenskaper? Finns det plats? Sen ekonomi och lönsamhet är ju jätteviktigt i alla byggnader som byggs. Så då hjälper vi till att i tidigt skede titta på och jämföra olika alternativ. Hur lönsamheten står sig mellan dem. Det är ofta förenat med kostnader och det krävs finansiering. Detta kommer Nils grundigt så berätta lite mer om sen hur man kan finansiera sådana här system om man inte har pengarna själv eller vill låna upp pengar själv. Driftorganisationen är jätteviktig. Oavsett om det är en befintlig verksamhet som byggs om eller om det är nybyggnation så måste man ha en driftorganisation som hanterar systemen. Det behöver man tänka på tidigt så att den driften man har rätt kompetens och kunskap. Och vi jobbar då på Bengt Galien. Vi är ju närmare 700 personer spridda över landet på 20 orter. Vi utför alla nödvändiga förstudier för att ge kunden ett bra beslutsunderlag för val av systemlösningar i tidiga skeden. Och när beslutet pekar mot geoenergi då har vi specialister över hela landet. Och vi har ju varit med och designat och följt flera av Sveriges största geoenergianläggningar under många år. Så vi har såklart lärt oss jättemycket som vi kan föra vidare till våra kunder. Dagens ämne är ju driftsäkra geoenergicentraler. Så nu ska vi lämna över till två av våra experter inom geoenergi. De heter Joakim Lindberg och Mattias Björn. Jag ska berätta mer för er. Varsågod Joakim. Tack Jakob. Ja, så här kan då en typisk arbetsgång se ut vid genomförande av ett geoenergiprojekt. Det börjar med att man i samråd med beställaren tar fram en systemhandling. Där förutsättningar för bland annat systemval, energibehov och borrmöjligheter utreds. Det här omarbetas sedan till ett förfrågningsunderlag där man låser förutsättningar för dimensionering och kravställning. Sedan sker en upphandling av entreprenör som tar vidare och utför själva bygghandlingsprojekteringen. Och om man under bygghandlingsprojekteringen kommer fram till att vi har oförändrade förutsättningar jämfört mot förfrågningsunderlaget så är oftast allting frid och fröjd. Man går vidare till ett utförande. Man slutbesiktar och man lämnar över anläggningen till beställaren. Men om man under byggandesprojekteringen kommer fram till att vi har fått nya förutsättningar av någon anledning och att de här förutsättningarna har genererat ett nytt effekt- och energibehov, vilket gör att vi nu avviker ganska, eller ofta kan avvika från förfrågningsunderlaget, så är det jätteviktigt att de här ändringarna kommuniceras till alla berörda parter så att det här kan inarbetas i handlingarna. Och här ser vi ofta tyvärr att det sker brister i samordningen och att det här sen kan få konsekvenser för slutresultatet och för anläggningens prestanda. Och det som många beställare kanske frågar sig efter ett utfört projekt är ja, vad härligt att det här har gått bra, men har vi faktiskt fått det som jag beställt? Och för att svara på det så krävs följande. Det krävs att man har varit tydlig vid kravställningen vid upphandlingen och då tänker jag främst på att de kraven som man har ställt ska vara mätbara. Och till exempel vid kravställning av ett borrhållslager så är det bättre att kravställa att det ska vara energiuttaget för borrhållslaget ska anpassas så att köldbärartemperaturen efter exempelvis 20 år får max understiga minus 3 grader vid dimensionerande driftfall. Istället för att skriva att man ska dimensionera borrhållslagret för ett elfoderligt energiuttag eller ett hållbart energiuttag. För det går inte att mäta och följa upp vad är hållbart. Och det är också jätteviktigt att den data och beräkningar som används vid projekteringen faktiskt har dokumenterats och sparats för framtiden. Så att man har möjlighet att faktiskt följa upp det här och verifiera resultaten. Och det är också jätteviktigt att anläggningen har erforderlig energimätning och övervakning.
med ett överordnat styrsystem helst då. För det möjliggör den här prestandauppföljningen. Har man inte det så är det väldigt svårt i efterhand sen att verifiera dels hur går anläggningen, håller den verkningsgraden vi har lovat, om inte, varför avviker den? Och ja, så här kan det se ut då, om man har ett underdimensionerat borrhållslager. Det här är uppenbart inte anpassat efter fastighetens energibehov. Och här kan man ju undra om det här verkligen har varit utfört enligt kravställningen och om man har haft möjlighet att faktiskt följa upp den här anläggningen vid tid innan det ser ut så här i borrhållslagret. Gemensamt för dessa anläggningar, det är ofta att driften fungerar bra under de första 5 åren då garantitiden för entreprenaden gäller. Och problemen uppstår ofta efter lång tid, 10 år ibland ännu senare. Och det är för att det tar tid att kyla ut ett underdimensionerat borrhållslager. Men vanligt är det också att när man sen ska utreda de här systemen och ta reda på varför har det blivit så här, så saknas dokumentation, det är för beräkningar, det saknas borrplaner och så vidare. Så det är svårt att utreda varför det har blivit som det har blivit och faktiskt att dimensionera nya lösningar som ska komma till rätta med problemen. Vanligt är också att man inte har utfört någon borrhållssimulering, utan att man har dimensionerat lagret med nyckeltal och helt enkelt sparat pengar i projekteringen. Och vanligt är också att det kanske har utförts en borrhållssimulering, men man har haft så pass bristfällig indata att den inte har fallit rätt ut i alla fall. Och vanligt, eller väldigt vanligt, är väl att man inte utför något responstest heller, utan att man antar markegenskaperna med hjälp av berggrundskartan från SGU. Och ibland faller det väldigt bra ut, men ibland kan det få konsekvenser av att markförutsättningarna inte alls är som man har trott. Och det påverkar såklart lagrets prestanda. Ja, och vid dimensionering av borrhållslagret och för att då undvika sådana här driftproblem så är det jätteviktigt att det utförs en korrekt dimensionering. Och för att man ska kunna göra det så behöver man bra underlag. Och är vi i nybyggnad så är det energibalansberäkningen som man använder sig av. Och om det är en befintlig fastighet så finns det förhoppningsvis riktig energidata som man kan använda sig av. Och för att säkerställa markens egenskaper så kan man utföra ett termiskt responstest eller distribuerat termiskt responstest. Och det här kan ha väldigt stor betydelse för dimensioneringen. Många gånger så kan markförutsättningarna avvika och fångar man upp det tidigt så kan man parera de här effekterna genom att antingen komplettera med ett större energilager eller i de bästa fallen kanske man kan minska storleken på energilagret för att det visar sig att markförutsättningarna är bättre än vad man antar. Och sen använder man här indatan för att göra en borrhållssimulering, exempelvis i det program som vi brukar använda. Och vid dimensioneringen så är det viktigt att man säkerställer att man har turbulent flöde i kollektorerna med de dimensionerade driftfallen för att säkerställa att man har en bra värmeöverföring mellan kollektorn och berg. Och som ni ser här till höger så är det ett resultat av ett DTT-test där man kan se värmeledningsförmågan i berget ut med djupet eller borrhållsdjupet. Och här under så ser ni hur det kan se ut vid en borrhållssimulering där man får en indikation om vilka temperaturfluktuationer som kommer att vara i energilagret. Och vid borrhål ska byggas upp så att man kan sektionera dem. Även vid små anläggningar så är det viktigt att det finns avstängning och injusteringsmöjlighet på alla borrhål. Och det ska även finnas möjlighet till att göra temperatur- och flödesmätningar så att man kan följa upp att alla borrhål levereras som det är tänkt. Och om de inte gör det så ska man kunna upptäcka avvikelser. Och vid större anläggningar så kan det vara aktuellt att dela upp hela borrhållslagret i flera sektioner för att uppnå en bättre redundans och kunna underlätta vid framtida ombyggnationer eller kompletteringar av lagret. Och vid förläggningsdjup av kollektorer så är, många gånger så dimensionerar man det här för att klara kanske laster för att det ska kunna köras bilar på de här ledningarna eller så. Men vid större entreprenader så är det viktigt att även ta hänsyn till den tunga trafiken som kan tänkas vara på arbetsplatsen under byggnationstiden också. Så att inte det föranleder att man redan under byggnationen faktiskt kör sönder de nylagda kollektorerna.
för att man inte har tagit hänsyn till det i projekteringen. Och det är också jätteviktigt att man har energimätning för borrhållslagret. Och det är för att man ska kunna följa upp lagrets energibalans i efterhand. Och här är det väldigt viktigt att man väljer energimätare som faktiskt kan hantera att mäta energiflöden i både positiv och negativ riktning, så att man faktiskt fångar upp även den energi som man återför till lagret. Och det är också viktigt att det sker en ordentlig dokumentation av dels alla handlingar och själva utförandet. Och då är det viktigt att man tar fram en borrhållsritning med själva borrhållsplaceringen och kollektordragningen. Men också att man utför och tar lite bilder på själva kollektorförläggningen. För sen vid besiktning av den här anläggningen så är det här återfyllt och det går inte att... Då är de här bilderna oftast det enda man har sen. Man vill kunna titta tillbaka och se, är faktiskt ledningsbäddar och sånt korrekt utfört? Man kan också utföra rakhetsmätning av borrhålen för att i efterhand kunna se om den faktiska borrplanen stämmer överens med det man har simulerat i sina borrhållssimuleringar. Och det här kan också vara bra för att i efterhand hålla koll på vart borrhålens faktiska placering är ut med djupet. Det kan hända ibland att de sticker iväg ganska långt åt något håll mot vad man har planerat. Så är det bra att ha koll på det här för eftermarknaden sen. Till exempel vid ombyggnationer eller man vill komplettera med fler borrhål en gång i framtiden. Och det är också viktigt att provtryckning och injusteringsprotokoll dokumenteras så att man i efterhand sen kan se att det faktiskt är korrekt utfört. Ja, energicentralen då. Jag skulle säga att driftstörning i energicentralen, det vanligaste som vi stöter på, det är inte någon form av styr- och reglerproblem. Och det uppstår ofta tyvärr för att det många gånger kan vara en bristfällig samordning mellan rör- och styrprojektör eller rör- och styrentreprenör. Och det beror ofta på att det saknas erfarenhet och kunskap egentligen att hantera hur man ska integrera ett energisystem med byggnadens energisystem. Det blir ju en annan, det tenderar att bli en annan komplexitet i de här systemen. Och vanligt är också att man har en för liten systemvolym egentligen för värmepumpsaggregaten att jobba emot. Så när man projekterar en sån anläggning så ska man tänka på att systemvolymen måste anpassas mot den kompressorkapacitet man har och den möjligheten man har att frekvensreglera det här. Och det är viktigt för att det ska även fungera även vid dellaster när kompressorn går mot ett väldigt litet behov ute i anläggningen. Funkar inte det här så är det här lite vanliga larm som man kan stöta på i anläggningen. Det är högtryckslarm, lågtryckslarm och larm för låg ollnivå. Och högtryckslarmet det föranleds ofta av att vi av någon anledning inte blir av med den kondensorvärmen som vi producerar i aggregatet. Och lågtryckslarmet uppkommer ofta för att man har ett otillräckligt värmeupptag i förångaren. Och det här kan bero på att man har ett för litet flöde i köldbärarkretsen eller att man har för, till exempel för kall köldbärartemperatur så man har svårt att ta upp den energi som man har tillgänglig. Och oljenivålarmet tillkommer ofta för att man har en anläggning som går med väldigt korta driftcykler. Eller om man har riktigt otur så har man fått ett oljeläckage. Och ogynnsam drift över tid kan ju, om man har otur, leda till att man får ett kompressorhaveri. Och det är såklart inte roligt. Men allt det här går ju att förebygga med en korrekt utförd projektering. Jag tänkte lämna över till Mattias som ska prata lite vidare om energicentralen. Ja, tack Joakim. För att göra en korrekt projektering av anläggningen så behöver vi då veta vad byggnaden har för behov. Vad har vi för värme- och kylförbrukare i byggnaden? Och hur ser effektbehovet ut för respektive förbrukare? Och infaller dessa samtidigt? I många fall så summerar man alla dimensionerande effekter och lägger på lite extra för att ha lite marginal och så kommer man in i energicentralen och tar ut en anläggning för den effekten. Risken med det är då att anläggningen blir grovt överdimensionerad och att den inte kan driftas på optimalt sätt samtidigt som investeringskostnaden blir onödigt hög. Men genom att sammanställa faktiska mätvärden eller simuleringsresultat vid nybyggnad i ett varaktighetsdiagram så kan man enkelt se eller man får en fingervisning om hur det ser ut och det är lättare att ta ett bra beslut. Sen kan man ju se över driftstrategin i anläggningen.
Kan drifttider tidigareläggas eller förskjutas för att minska toppeffekter? Kan någon förbrukare prioriteras ner vid driftproblem till exempel? Och så måste man ju se över vilka systemtemperaturer man har i anläggningen. Generellt sett så kan man ju säga att vi vill ha så höga kylsystemstemperaturer som möjligt och så låga värmesystemstemperaturer som möjligt för att få en bra prestanda på anläggningen. Men det varierar lite såklart beroende på val av värmepump. Sen när det kommer till val av systemlösning så beror det lite på byggnadens behov om vi bara har värme vi ska producera eller om vi har värme och kan tänka oss att använda lite frikyla för återladdning av borrhålet eller om vi har en kylvärmepump. Gemensamt för de här är att det är väldigt viktigt att hålla koll på energibalansen i energilagret. Och har vi aktiv kyldrift med kylvärmepump så är det viktigt att vi säkerställer att vi har avsättning för kondensavvärmning. Och beroende på allt ovanstående så är det lättare att välja rätt kölmedium och kompressortyp som är anpassad för anläggningens behov. Förebyggande åtgärder. Det är viktigt att man har ett tänk redan från start när man projekterar en anläggning. Redundans och kapacitetsreglering är en väldigt viktig del. Och det kan ske genom att man väljer att man ser över antalet kompressorer och pumpar och för att kunna köra dellaster och för att kunna ha drift under eventuella driftproblem. Systemvolymen som Joakim var inne på, otroligt viktig. Och har man rätt dimensionerad anläggning och uppdelat så att det går att hantera dellaster så får vi färre driftproblem i form av larm. Om olyckan är framme så är det även viktigt att ha sektioneringsmöjligheter så man kan utföra service och underhåll på delar av systemet och ändå ha drift. Och man måste ha en plan för hur man hanterar spets eller redundans vid eventuella bortfall. Och hur följer man upp det här då? Jo, energimätning som Joakim var inne på. Otroligt viktigt. Vi måste kunna veta vad vi har producerat. Och för att kunna följa upp helt enkelt ifall vi följer byggnadens beräknade behov eller inte. Eller för att se avvikelser. Då är det lättare att se att sätta in åtgärder för att hantera eventuella obalanser i lagret. Givare för tryck och temperatur. Väldigt viktigt också. Det underlättar vid felsökning om det är någonting som inte fungerar som det ska. Och givetvis loggning av data över tid. Då är det också lättare att kunna se att hur anläggningen går över tid och man lär känna sin anläggning för att kunna se avvikelser. Och gå tillbaka också om det är någonting som har hänt och se när det inträffar och varför för att reda ut vad problemet är. Och ett rätt dimensionerat system ökar anläggningens livslängd och minskar antalet driftstörningar. Ja, om vi ska försöka sammanfatta detta på en slide, det blir inte lätt. Men Bengt Ahlgren har ju stor erfarenhet av samtliga system som ska samverka i en byggnad. Inte bara värme och kyla utan alla byggnadens system. Så vi har all den kunskap som behövs för att projektera dem här på ett sätt så att de fungerar tillsammans. Och vi hjälper våra kunder under hela byggprocessen, allt från tidiga skeden med förstudier, systemvalsanalyser, projekterar anläggningarna och är stöd vid under byggskedet och vid driftsättningar. Vi är med och gör besiktningar när det behövs. Och sen under förvaltningsskedet med driftuppföljning också, såklart. Det här har varit mycket information på kort tid, så som Tor sa, så ni som är med anmälda till webbinariet kommer få våra kontaktuppgifter, så tveka inte att höra av er när ni har frågor. Se fram emot det. Nu kommer Nils Grundis att informera om Greenergy och olika alternativ för finansiering. Varsågod Nils. Tack Jakob. Ja, nu ska vi lyfta blicken lite. Ja, Greenergy är ett dotterbolag till Bengt Dahlgren i Stockholm. Vi jobbar med att hjälpa fastighetsägare, kommuner, industrier att bygga förnybar energi runt om i hela Sverige.
och även i Finland och Norge faktiskt. Och det gör vi tillsammans med SEB som har startat en grön energifond. Nu försvann du, Nils. Du är mutad. Oj, ursäkta. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Bakgrunden till det här är att vi är ju mitt i en energikris. Det har ju funnits varningstecken över liksom hur energisituationen utvecklas länge. Men det har ju förvärrats väldigt under det här året. Vi sitter tillsammans med SEB och ser hur kan vi bidra till att ställa om energi- och klimatsystemet egentligen. Och ett sätt då är att hjälpa just de som inte har egen finansiering eller eget kapital för att göra de investeringar som behövs för att säkra upp en förnybar energiförsörjning. Fonden då, som jag sa förut, kallas för Nordic Green Energy Fund. Och det är en så kallad alternativ investeringsfond med fokus på förnybar energi. I dagsläget finns ungefär 2 miljarder kronor där som ska investeras. Om ett halvår kommer det finnas ungefär 5 miljarder kronor. Så investeringsviljan i grön energi är väldigt, väldigt stor. Och det är väldigt glädjande. Fondstrukturen är satt på ett sätt som gör att det gynnar långsiktighet. Och fonden kommer finnas i minst 15 år. Och det här gynnar ju också långsiktiga fastighetsägare, byggare och andra aktörer som ser energifrågan som en långsiktig beredskapsfråga i princip. När vi pratar om vad vi kan erbjuda så vill vi försöka förklara att det vi vill hjälpa fastighetsägare med och andra aktörer är att vi vill hjälpa till att man bara ska kunna köpa tjänster energi. Man kanske inte varken har kapital, beställarkompetens eller intresse av att äga och drifta egna energianläggningar. Utan idén här är att SEB kan stå för finansieringen och Greenergy med hjälp av alla Bengt Dahlgren-bolagen beroende på vart vi är i Sverige kan hjälpa till med den tekniska kompetensen. Och vi hjälper i så fall kunden genom hela processen från den första projektidén hela vägen till förvaltning och drift. Och vi finns med i hela driftskedet också. Och kundens åtagande är att köpa den energi som produceras i den energianläggning som vi bygger i tätt samarbete med dem. Och det gör man under en avtalstid som är specifik för varje samarbete. Och sen finns det också möjlighet om intresse finns från kunden att ta över anläggningen baserat på bland annat avskrivningstid och restvärde och så vidare. Men vill man fortsätta köpa energi utan att ta över anläggningen och ansvar för anläggningen så går det också lika bra. Och det som är en poäng här är att det som både Jakob och Joakim och Mattias har varit inne på är ju att det kräver en del kompetens både i projekteringsskede, byggskede och i driftskede för att det här ska bli riktigt bra långsiktigt. Och det som vi tycker är en liksom spännande möjlighet här är att vi finns med hela tiden med just den här enorma kompetensen som mina kollegor här sitter på för att få allting att funka så bra som det bara är möjligt. Och det enda man då behöver göra själv som kund är som sagt att köpa energi. Och det här innebär att man kan i en mycket snabbare takt och större skala ställa om till 100% förnybart genom att man samarbetar med oss som kunniga samarbetspartners. Vi jobbar med flera olika energislag. I dagsläget så är det sol, geo, småskalig vattenkraft och vätgas som vi jobbar med. Vi tittar också på massa andra möjligheter att för förnybar energi, hela den sektorn är ju enormt, det har en enormt hög utvecklingstakt just nu som ni vet. Om vi jobbar med fastighetsägare så är det ju självklart så att vi alltid börjar med energioptimering och effektivisering för att dimensionera en geoenergianläggning för en fastighet med ett ineffektivt energibehov.
blir ju lite att elda för kråkorna. Så det är omställningen till ett förnybart energisystem både på fastighetsskala, lokalskala och på liksom större skala, det är ju att först och främst minimera energibehovet, för den mest miljövänliga kilowattimmen är den som aldrig behöver produceras. Ska jag säga det också att poängen med den här affären, det är att vi hjälper er med investeringen och att vi hjälper er att drifta den. Så snarare än att försöka sälja så mycket energi som möjligt, det är inte det som är själva affären för SEB och för Bengt Dahlgren. Vår affär ligger i att den här anläggningen ska funka så bra som det bara är möjligt. Och hela tiden trimma och göra det bättre och bättre och förbättra prestandan. För inget ont om liksom vanliga energileverantörer, men det är inga konstigheter att deras affär ligger i att sälja så mycket energi som möjligt. Så ser det inte ut här. Så det kan vara intressant att veta också. Jättekort bara. Det här, ni kommer ju få det här sen. Jag ska inte gå igenom allt det här i detalj. Men den viktiga poängen här är att i projektfaserna som ni ser beskrivna här, så är det så att om vi har en uppstartsdialog och tittar på ett visst fastighetsbestånd som kanske skulle kunna vara intressant att ställa om till geoenergi till exempel, så kan vi tillsammans bestämma in data och gå in i projektfas 1 där vi hjälper till att göra en grov kalkyl och dimensionering av energianläggningen för att titta också på lönsamhetskalkyler och liknande. Och det är det som kallas för projektfas 1 där. Om ni är intresserade av att gå in i den och vi gör den här första utredningen och så presenterar vi ett affärsförslag för er. Om ni sen känner att det här var inte det vi behövde, det här var inte det vi hade tänkt oss, så är det ingen kostnad som uppstår för er där, utan vi förstår att vi måste titta på möjligheterna till samarbete utan att ni behöver liksom gå in i ett skarpt samarbete på en gång. Så det finns en lär känna varandra fas här i projektfaset. Så det räcker med det för den bilden, tänker jag. Vi har just nu projekt på flera ställen i Stockholmsregionen, vid Mariestad, vid Värmland bland annat. Och vi märker ju under det här året ett kraftigt växande intresse för den här typen av lösningar. För många ser plötsligt behovet av att gå bort från, alltså att säkra sin energiförsörjning och få kostnadskontroll över sin energiförsörjning. Och förutsägbarhet och förnybarhet. Så energiautonomi, krångligt ord, men det har blivit liksom det heta ordet i, för många aktörer just nu. Om det här låter som intressant, liksom om ni vill höra mer om själva affärsupplägget i detalj eller så, ni kan gå in på vår hemsida och försöka och läsa lite mer. Annars är det självklart bara att ringa eller mejla mig om ni är intresserade av att veta mer. Tack. Bra, tack snälla hörni, alla våra föreläsare. Jätteintressant. En kort tanke hade jag också, jag ville bara slå ett slag också för, nu har vi pratat mycket om projektering, men driftsättning och uppföljning är ju verkligen viktigt också. Det var inte jättelänge sedan jag var själv inne i fastighetsägaren i stan, så stor BRF, inga namn nämnda, men byggt av en av Sveriges absolut största byggaktörer, stor BRF, 300 lägenheter, fjärrvärme och värmepump i botten på det. Och då hittar man ändå, och bakgrunden är att de tycker att det kostar ju då lite mer värme än vad man, liksom, vad man hade fått lovat av den här stora byggen. Och det är miljöcertifierat med högsta betyg och sådär, ett av de stora populära systemen. Så det känns lite konstigt, tyckte den här BRF:en. Och då hittar man ju ändå sådana här saker när man är ute att de hade aktankar för varmvatten som bara höll typ 35-40 grader. Det var någon givare som den borde ju ladda med 50 grader, men det gjorde den inte. Och det var ingen som riktigt kunde svara på varför någon hade ställt in den på 35, men det var ju bara att vrida upp den. Så kunde värmepumpen gå mycket mer. Och sen hade den här blandningsventilen som då ska bestämma om värmen ska gå till radiatorerna eller till varmvatten. Den var satt upp och ner. Så då tog de dit entreprenören som fick sätta den på rätt håll. Så då satte han den bak och fram. Och sen så fick de komma ut en tredje gång och då var det rätt. Och den här stackars driftkillen, han hade ju bara fått handställa den på att så värmepumpen som skulle producera både radiatorvärme och varmvatten, den har ju i alla år stått och varit handställd på bara då varmvattenproduktion.
35 grader därtill. För att han får, eftersom att den var felvänd så fick han larm hela tiden så fort den försökte reglera så som du har tänkt att den skulle. Såna, man slutar liksom aldrig förvånas när man kommer ut. Så att, känner man att man behöver ha hjälp under driftsättning och uppföljning, så att ta det i så fall. Det finns ofta mycket att hämta där, vill jag slå ett slag för. Någon fråga som kom in på förhand också här. Vad gör man om man har en anläggning med utfrysta borrhål? Ja, det enklaste är väl egentligen att försöka hitta någon form av återlandningsmöjlighet. Och inte det möjligt så är ju, då måste man bygga ut lager helt enkelt. Eller man kan ju också anpassa sitt energiuttag, men då gäller det att man har någon form av spetsenergikälla, till exempel fjärrvärme eller en elpanna som kan täcka upp för det behovet. Så att säga. Det är väl i korta lag. Just det. Bra, tack. En fråga till här. Håller ni med om att det kan finnas en problematik med att de här stora värmepumpsleverantörerna, de har ju beräkningsprogram på sina hemsidor så här som man kan använda. Att det finns lite problem kring att de har ju samtidigt en vilja att deras förslag ska vara så konkurrenskraftigt och prispressat som möjligt för att man ska framstå som konkurrenskraftig där i entreprenadskedet. Jag vet att vi har haft en diskussion på Bentagen här tidigare att de här borrhålslängderna som man får ut där ibland är ofta förvånansvärt korta, har jag själv reagerat över. Jo, men delar den bilden. Jo, men lite så är det ju. Alltså, och det går ju tillbaks till hur man kravställer. Många gånger så är det inte tydligt specificerat hur mycket borrhålanläggning ska inneha, utan den ska ha borrhål som är anpassat till anläggningen, ungefär så. Och ska man då vinna entreprenaden i en total entreprenadsupphandling så är det ju där man kan spara mycket pengar och ändå faktiskt att man följer alltså anbudet, alltså kontraktet. Alltså så att man gör ju inte fel rent juridiskt, men det påverkar ju såklart anläggningsprestandan och enormt. Och där slarvas det mycket. Ja, det är bra. Jag har själv sett det också. Att det är vanligt också att man lägger på lite, ett par hundra meter eller till och med 1000 meter för en större anläggning mot vad de här programmen spottar ur sig. Och det är väl för att entreprenörerna själva förstår att de räknar väldigt i underrikt eller helt utan marginal. Ja, och säkert många gånger utan att veta markförutsättningen ordentligt också, utan man har bara någon grov antagning där. Och det kan ju också slå ganska hårt. Bra. Ja, men det ska man ha med sig också, för det är väldigt vanligt att speciellt om man går till en kanske lite mindre entreprenör, då går man in i de här snabbprogrammen online och skriver in någonting och det spottas ut ett resultat. Men det är väldigt snålt tilltaget. Skulle nog de flesta veta som jobbar med den här typen av borrhållsanalyser skulle säga. Sen dessutom så brukar de ju ha energipriser som är till sina produkters fördel. Brukar vi se. Så vi brukar komma fram till andra lönsamhet där än vad som man får fram på en hemsida när man sitter och knappar. Just det. Så det är väl ett argument för att ta hjälp av någon som inte säljer produkter. Utan att göra mer oberoende analys med kundens förutsättningar, med rätt förutsättningar. Just det. Och nu ska vi kanske inte öppna locket på den heta potatisen med elpriserna och energipriserna, för det är ju otroligt svajigt just där, vilket såklart påverkar tänket kring värmepumpar, förstår jag också. Men för den som vill lyssna mer om det så rekommenderar jag att hoppa in här om ungefär 2 veckor, för då ska vi ha till webbinar där vi ska prata om hur man kan prisoptimera sin anläggning, och då kommer det vara fokus på mycket de förbrukarna som vi har i en fastighet, så att kylmaskiner, värmepumpar och fläktar. För det är ju nya utmaningar, absolut, med de här nya energipriserna, men det finns faktiskt möjligheter också när det går så här upp och ner och fler kunder går från fasta elavtal till rörliga, och har man till och med på timme så kan man faktiskt med lite smarta styrfunktioner vända det där till en fördel och hitta besparingar. Så det kan ju absolut aktuellt för när man har ett hus med värmepump. Så när det blir tuffa tider så öppnas det samtidigt nya möjligheter och nya funktioner. Men det kommer mer om 2 veckor.
Bra, tack. Om det är ingen annan som har en fråga här, ingen fråga har kommit till chatten från er som lyssnar nu, då vill vi avsluta webbinariet och tacka alla ni grabbar som talade idag och tacka alla lyssnare. Hoppas att ni tyckte att det har varit lärorikt och så får ni hålla utkik i brevlådorna och flödena här för kommande webbinarier. Som sagt, prisstyrning kommer här om 2 veckor ungefär. Och då avslutar vi dagens webbinar. Så kommer vi skicka ut presentationen och videolänken här under dagen via mail till er. Så, tack så mycket för att ni var med oss idag. Så ska vi önska en fortsatt trevlig torsdag. Tack så mycket. Ha det så bra. Samma. Tack. Tack. Hej.